Shoot. Vad var det så? Ja, men det här är ju snyggt, den här 40 Graham Parker, den designen, Parkerilla här. Och så står det ju ingen namn att det var han. Så på den amerikanska utgåvan så bytte de ju sen, så står det Graham Parker och rumor på den. Ja, just det. Många sådana är det som är grejen. Det här är bara en promotionplatta. Finns i kanske 20 exemplar. Oj. Så det är mycket rariteter. Det här är bara släppt i Tyskland. Det är en limiterad tolva med gitarrister och skrivaren i The Damned. Det är hur mycket grejer som helst. De där är bara släppt i Tyskland också. Och så ser du ju här uppe på ligger då tidningsdesign och böcker och grejer han designat som ligger här ovanpå. Och den där påsen på Last of Burry Fair skivan där, inte vanligt kan jag säga. GP Graham Parker, det är också bara en superlimiterad första pressen som har den där. Ja, det är den. Åsen här. Ja, det är den. Åsen här. Ja, alltså, jag ser fram emot en massa olika tagna bilder på den här. Ja, jag ska försöka. För du ser, jag har lagt upp till och med sånt här ja. För dig och alla de här grejerna. Så att, ja, jag ska se. Men det är ju folk runt världen som är intresserade och frågar som jag har försökt en massa bilder. Okej, jag har lagt. Ja, du ser, jag har väl lagt ner någon kvart på det här. Ja, jag ser bara de där roliga helvetshotellen. Det är ju en enhet att det ser ut så här på kanten. Om du sa hit. Years model istället. Istället för this year's model. Det är ju uträknat. Ja, just det. Färgen där på kanten. Det är inget feltryck utan det är ett medvetet feltryck. Ja, just det. Och det är inte många som tänker på att det är tre olika kamerabilder heller. Och då är grejen att på baksidan är det en bild på hand och bandet och de bilderna är också olika. Plus att det är fyra innerpåsar och de är olika alla fyra. Jag kan ta fram dem om man vill se dem också. Men det är helt magiskt. Så det är som ingen slump någonting. Nej. Och det här är ju den där berömda askkoppen från 1966, man gjorde cider, Strombo-cider. Ja, just det. Var det då? Var det då han började ungefär? Det är det första som man har hittat, alltså som man vet om, publicerade. Alltså helt seriöst, jag tror inte att det finns något så mycket större samlingar i världen. Inte privatägt i alla fall. Det var väl en officiell samling. Jag blev han på Gorman som jobbade i sköter att det är en familj. Det är så här då, så man kan vika ut. Den här quiverplattan som är där ute, det har jag två ex på. För det är att hela det här, jag tycker helt att det här är så, hela baksidan och allt det här är otroligt snyggt. Ibland måste man ha två.
Jag menar bara såna där grejer. Det är liksom... Det är barn i nötskål, tidiga 70-talsgrejerna. Och det är fyra stycken olika, jag har givetvis alla fyra, men det är liksom galenskap och konst på ett fantastiskt sätt. Så det är klart att jag skulle ha behövt en hangar. Typiska grejer som han har suttit och jobbat på. Och den där skivan är ju då, det där med plastpåsen där uppe. Alla grejer till det här, så har jag givetvis tre utgåvor på den här skivan. De kostar 5 000 Alla de här skivorna så är det ju Happy Man,
Och på andra sidan då är det big man, tall man och extra, vad heter short man. Det är liksom som en fantastisk humor. Men jag borde ju ha happy man idag eftersom det är en sån dag idag. Och det där på Play Red Machine, det är ju ljudvågor. Ja, just det. Man kallar det för sound waves. Och det är liksom ljudgrejen med F-beat också, man har tänkt mig på ställa med öronen och det där. Och här är det ju med etiketten också. Han har ju verkligen tänkt i många led på allt sånt här. Jag sa då att jag slumrade i natt. Jag bara, tack för att du mötte mig. Jag måste verkligen säga att det här är ju väldigt imponerad. Han gjorde ett omslag rätt. Ett omslag rätt, ja. Speak and spell. Vilka platta. Vilka är det som som hör ihop. Det här är liksom det han gjorde 82-83 ungefär på slutet av sitt liv. Ja. Då var det ju bara på 80-talet. Då är det ju mycket rött och de här färgerna som kommer. Ja. Så man ser ju skillnaden hur världen utvecklades också på designgrejerna. Ja, kolla Tom's trämmen. Jag ska kolla. Ja, jag har Nick Turner där också. Frid över hans minne. Kom. Nej, det är någon slags annorlunda utgåva på. Men det här är ju... Den här ska ju ligga i med Nick Turner. Vänta, ja. Ja, det är extra fint för dig. Vad bra. Ja. Är det kul du har? Ja. Nej, men det här är ju så typiskt han också lägga ner så mycket tid på. Det är
det finns mycket grejer bakom allting som han är bra. Det här är också snyggt. Har du något resten av ett utrymme på internet? Ja, precis. Jag måste ha 3 extra där då, eftersom ja, det här är ju baksidan, så kan man ha den så här utan påsen också. Det är ju skit snyggt. Det är andra sidan. Ja, det är. Det är otroligt. Det är fan under den skivan, vad är med den? Alltså, den är en feltryck, eller? Det finns inga feltryck här. Allting är medvetet. Allt är medvetet. Ja, men jag tänkte jag håller den skivan, men den är inte riktigt. Det är inte kraft på den skivan. Det ska vara en ärlig. Det kan vara en spåkan. Ja, men jag tror att flesta skivorna vill ha, har jag. Det var bra. Alltså, det är några som man skulle vilja ha. De här är lite ovanliga. Klistermärkena från 1970-75. Ja. Hur gick man om? Länge sedan. Jag har samlat i några veckor på dem, så att jag... Det var ju kanoner. Ja, där såg jag igår. Ja. Det finns säkert någon som alla 35 omslag nu. Ja. Alltså det där hade, jag vet inte om ser om att man har det i hållet, men det är alltid... Jag visste inte att Bonnie Bassi skulle gå upp i omslaget. Det är en big start. Nej, men det är inte personal. Det är roligt. Fredrik Strage visste inte att det var omslaget. De synde ihop hela, alltså gjorde flaggan där som man har på sig en gång för det där. Det är liksom så många steg bak och allt av de här omslagen. Jaha. Jag tror typ att det är en... Tackar. Ja, det är ingen som kan sjunga här, men vi borde ju sjunga på 70-åringen. Ja, precis. Ja, må han leva. Ja. Det är bra att jag vill ha det också. Men man gör det lilla mankaffet. Ja, det gör det. Det är fan. Jag vet inte. Jag tänkte ta ut du vill sänka här kvar några dagar, Stefan? Ja. Man får kolla här fönstret så återkommer jag. Ja. Jävligt snyggt, hörru. Tack snälla vännen. Ha det fint, hej. Ha det bra nu. Samma, Thomas. Du, kanske jag skulle röta på biblioteket. Jag kanske prova någon annan. Det är en mandelägkaka. Vad är det? Det är en speciell kaka som en berömd... Vet du, jag var filosof. Han gjorde på en lång rapport också. Han gjorde en lång svidande som hette På Spanien för tid och flytt. Ja, Marcel Proust. Marcel Proust, och då pratade han om den här kvällen. Jag vet inte hur man kan lägga på den här månaden. Jag vet inte hur man kan lägga på den. Yeah.
hon inte att det skulle bli surprise i den. Ja, det är ju ja! Det var världens mest lättare. Ja, det är klart att allt det skulle göras. Är det rörs? Jag vill inte riktigt med I thought like someone from like here or like from just like Sweden. Hawkwind. Oj, vilka avslag.